Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Slå mig. Nej, alltså filmen heter det, vad fan. Slå mig är ännu en anti-mobbingfilm gjord som ett gymnasieprojekt. Men detta sticker ut på så sätt att skaparna vunnit pris som årets filmare på filmfestivalen Filmfreaks 2011. Va? Har du aldrig hört talas om den filmfestivalen? Det kan vara för att det är Film- och musikgymnasiet i Norrköpings interna filmfestival. En skola som har det här som trailer på YouTube. Jag vet vad som kommer få folk att söka till vår skola. Gangnam Style! Sa någon 2014. På allvar. Men det är inte ett prestigelöst pris bara för att en Gangnam Style-skola delar ut det till sina egna elever. 2011 var det nämligen inga mindre än Crazy Pictures som bestämde vem som vann. Och om de ställer sig bakom skaparna av Slå mig så måste det vara en riktig toppfilm. Så låt oss börja glo och se om de förtjänade priset. Reflektion av en vision. Det är ju typ varenda film någonsin. Någon har en vision och filmen är en reflektion av den. Det är ju typ lika dumt som att McDonald's skulle heta bröd med lite kött i mitten. Klara? Färdiga? Man ser ju redan nu varför de vann årets filmare. Och inte årets klippare. För så som det där möget var klippt hinner man ju knappt se vad som händer. Men stannar man upp och reflekterar över visionen så ser man hur jävla dumt det är. Det skulle föreställa att den här mobbaren trängde sig före när de ska springa stafett eller ha någon typ av springtävling i alla fall. Så han vinner ju inget på att gå före i kön. Det byter ju bara vem man kommer få springa mot. Japp, gillar hur han firar sin vinst. Yes! Färdiga! Oj då! Han måste ju nästan gå in i mobbaren med vilje för att det här ska vara möjligt. Med tanke på detta, kanske de borde döpa filmen till Felma istället. Du måste se det för vad det går. Jävla gangster. De har ju verkligen kastat rätt här alltså. Hur gick det, Elias? Ni måste vara försiktiga. Det är så lätt att skada sig annars. Bra tips där. Var försiktig, annars kan man skada sig ju. Elias ger sitt knä lite första hjälpen och läraren har sett nog. Vi avslutar lektionen här. Gå och duscha ni andra så ska jag hjälpa Elias. Hon kollar bort mot horisonten när hon säger repliken som att hon läste det från ett papper som var väldigt långt iväg. Elias går sist av alla för att duscha, men plötsligt. Skulle det föreställa att lampan släcktes? Alltså, herregud. Årets filmade 2011, right här! Sen får vi en droppande kran i den här omklädningsscenen. Fattas bara överdramatisk pianomusik så hade detta varit som taget från en Ronnie Brolin-produktion. Han kanske gjorde den här under pseudonym. Och detta ska väl då vara en ballbild där mobbaren lyser upp det mörka omklädningsrummet med en tändare för att skrämma Elias. Det funkar så där. Ska du inte duscha? Vi kan hjälpa dig. Åh, vänta. Om du nu ska föreställa att vara becksvart där inne, så mörkt att de måste ha en tändare för att ens kunna se, då borde de ju för fan inte kunna se någonting nu. Men innan de hinner dra Elias till duschen kommer gympaläraren in. Är ni kvar här? Alltså, vi bara pratar lite med Elias. Jaha, men 6A ska byta om här snart, så ni måste gå nu. Hon stirrar rätt ut i tomma intet igen, som att hon blir till sten så fort hon ska säga en replik. Tänk hur jävla jobbigt det skulle vara att prata med henne i verkligheten. Hej, kul att träffas. Åh, hej, kul att du är här. Förresten, Elias duschar efter att alla andra elever är färdiga. Så hur jävla lång tid tog det för läraren att ta hand om honom efter att han trillat? Var skadorna verkligen så allvarliga? Mobbarna hotar Elias lite till innan de går iväg, mitt framför läraren. Vi ses. Borde inte läraren reagera på detta? Och alla de andra gångerna som de uppenbart mobbat honom. Nej, hon bara stänger dörren och går. Elias är skitledsen och springer ut från skolan. Och det är filmat som att det händer direkt efter den förra scenen. Så sket han bara ut och med sina gympakläder. Ah, jag kan använda samma kläder på nästa veckas gympalektion. Och samma handduk också, det gör inget. Väntar han dessutom till nästa dag med att gå ut? Det var ju för fan mörkt ute nyss. Jaja, han springer till sitt favoritträd för att få gräta ut en skvätt.
Han har till och med satt ett lås runt trädet så att den ska kunna rymma. Jag har haft rätt mycket problem med träd som rymt när jag gråter under dem. Men jag tror att jag har löst det nu. Men Elias är inte ensam. Vad gör du? Inget. Gömmer du det för någon? Nej, varför skulle jag göra det? Jag är inte rädd för någon. Men du kanske borde vara det. Vad fan var det där för jävla svart konstor? Hon bara ploppar ner från trädet. Huh? Kom! Nej. Men det blir kul! Alltså, what the fuck? Klippningen här är ju helt jävla sjuk. Ni behöver inte så mycket coverage för en så simpel grej. Det hade räckt med två av de här vinklarna. Kanske till och med bara en. Den mystiska tjejen drar med Elias för att göra något kul. Men det blir kul! Men redan i andra bilden ser det ut som att de är på väg att gå ifrån varandra. Alltså, va? Kom! Nej, du är galen. Gungor! Kom då! Men det är för småbarn. Säger vem? Ja, han sa det nyss. Elias låter sig övertalas ändå och sätter sig i gungor. Så jag antar att han är en liten barnrumpa nu. Fick hon. den var lite för hård. Den. Jag vann. Du borde slappna av. Det ser så stel ut. Det gör väl alla i den här filmen. Hon kunde ju verkligen sagt det till vilken karaktär som helst. Oj då. Du borde slappna av. Det ser så stel ut. Vi avslutar lektionen här. Gå och duscha ni andra så ska jag hjälpa Elias. Du borde slappna av. Det ser så stel ut. Du borde slappna av. Det ser så stel ut. Vänta. Ja. Nej, alltså. Men. Nej. Jag har tänkt på en sak. Du borde sluta upp med jämt vara så rädd för vad andra ska tycka. De känner inte varandra alls än innan och hon bara, du, jag har tänkt på en grej angående din personlighet. Den suger. Ja, där fick vi dig igen. Men plötsligt kommer mobbarna dit och vi får en förklaring på hur hon kan veta så mycket om Elias. Tjejen är borta, så han har en låtsaskompis. Vi har alltså en flickan och äppelgården situation. Han är 13 år så har han låtsaskompisar. Ska du stryk eller? Vad fan gör du? Kom, vi tar han. Gillar hur han skrattar i den här situationen där han potentiellt ska bli mobbad till döds. Och plötsligt är mobbarna borta och bilden är mycket stadigare. De filmar väl den förra först och bara, vad fan, det blir inte snyggt alls. Ja, vi får väl filma en ny imorgon då. När Elias kommit undan poppar hans låtsaskompis upp igen. Nu går vi, jag är törstig. Vi tar en läsk va? Mm. Ursäkta, jag står faktiskt i kö här. Oj, ursäkta, jag såg det inte. Det där var hela den scenen. Vad fan fyller det här för syfte i storyn? Vi vet ju redan att hon är hans låtsaskompis, så det enda vi fick reda på här var att hon gillar läsk också. Nästa dag går Elias till skolan för att göra upp med mobbarna en gång för alla. Och det vågar han nu för att de köpte läsk innan, eller vad fan ska det föreställa? Slå mig då för fan! Kom igen, vad väntar du på? Gör det nu! Om det där du vill så. Oskar. Vi skiter i det här. Äsch. Gillar verkligen budskapet här. Se till dina mobbar och slå ihjäl dig så slutar de. Omvänd psykologi funkar alltid. Jag antar att styrkan fanns inom mig hela tiden. Och sen är filmen slut. Så det där var slå mig. Okej, ingen som slår mig nu i alla fall. Man förstår ju varför de vann årets filmare för den här filmen. Ljussättningen är fenomenal. Skådespelarna i världsklass. Effekterna är ju helt sjuka. Man trodde ju på riktigt att Elias fanns, trots att han bara var datoranimerad. Och manuset är så starkt att man grätar sönder varje gång man ser den. Så det finns ju inget annat betyg att ge det här mästerverket än 10 av 10. Är du känslig eller? Kan man inte slå sönder ditt ansikte utan att du bara...